gå och sånt, är det inte så? Ja, men det har gått bra. Ja. Absolut. Just det. Och komma in på Handels i Stockholm är ju inte det enklaste heller. Nej. Du råkar inte vara med i Mensa också, eller? Nej, det faktiskt inte. Men har du gjort testen? Nej, inte de riktiga. Jag gjorde någon sån här Facebook-fusktest. Ja. Men de litar jag inte på. Men hur gick det där? Det gick väl bra, men det är därför jag inte litar på. Ja, fast det gick bra. Ja, gud vad bra. Och politiskt korrekt. Ja, ödmjukt och fint. Ja. Just det, men berätta lite om det du gör själv här nu. Du skriver ju låtar och sjunger och det är sol och allt möjligt här. Ja, precis. Vi lög ner där för 4 år sedan. Just det. Och sen så pluggade jag ett år och sen började jag skriva på den här plattan. Just det. Så jag har hållit på med det. Det tog väl ungefär ett år, ett och ett halvt att skriva den. Så har jag tagit ungefär ett och ett halvt år att producera plattan. Mm. För du var ju här för, kan det ha varit ett år sedan eller ett och ett halvt? Ja, men precis. Spelade någon låt som säkert finns med på den här skivan också? Ja, precis. Då. Ja. Det var en singel som var klar då. Och nu är det liksom hela balletten som kommer. Yes. Och skivan heter? Songs in a Key of Mine. Just det. Och när släpps den? Den finns ute faktiskt. Ja, den gör det. Jajamän. Släpptes här den 2 april. Ja, okej. Vi som alltid är väldigt väl påläst. Ja, men man kanske visste det där borta. Nej, inte, med lappen. Vad den hette skivan har ju på lappen här, men inte när den var släppt så att säga. Nej, men den finns ute. Ja, just det. Mm. Vi är väldigt noga med genre. Vad anser du själv att du ligger genremässigt? Det där är en så himla svår fråga. Jag har fått den bästa beskrivningen hittills. Man får alltså blanda ihop massa olika genrer som det passar den. Då skulle jag säga folk. Alltså den här, vad säger man på det på svenska? Inte folk, utan sån där amerikan, lite så här sing-songwriter, just det. Den vägen, fast ändå alltså pop. Det är sing-songwriter, melodier med, fast som är producerade. Mm. Helt enkelt. Den genren har aldrig hört. Nej, folk vet inte jag vad det är. Men det är väl lite John Denver var väl band. Ja, men det är det. Och så det är Matthews band och kanske till och med, vad heter han, den andra, Jason Mraz kanske eventuellt i vissa fall. Eva Cassidy var väl folk? Ja, absolut. Mm. Mm-hmm. Gud vad jag namedroppar, jag vet inte vad han pratar. Det blir så bra. Sen, bara kort kommentering kring den här veckorevyn-grejen också. Den stora att du gillar Killers också. Mm. All heder till dig. Fruktansvärt bra. Otroligt bra. Jag såg dem i regnet på Roskilde-festivalen här i somras. Ja, du har sett dem live också. Det har jag aldrig gjort. Det är bra röj. Kan vi gå tillsammans nästa gång och titta? Ja, det vore trevligt. Det vore jättetrevligt. Ja. Herregud, då kanske du måste gå på festivalen. Jag måste göra det, precis, men inte jag för gammal för det då? Nej, jag tycker inte det. Kommer smygande där. Alla kan åka till och skilda. Ja. Är det så? Ja, okej. Okay. Kommer killar dit så ska jag åka dit och se det så fall. Fint. Men jag tycker också att det är bra att det är mycket vuxna i området. Om för ungdomar som har fått i... På festivalen menar jag. Du kan ha en sån gul väst på mig. Du kan vuxenvandra då. Farsa på festival. Mellan akterna, ja. innan du äntrar scenen här, det är ju så att vi har ju lite snacks här i form av lite äckligare snacks. Eller alltså, det är inte äckligt, men det ser ju äckligt ut. Ja, det är gräshoppor och det är larver och vissa är doppade i choklad också här. Ja, det där är ju worms där är liksom. Vad är gräshopporna? Gräshopporna är cheddar cheese. De ligger här. Vad köpte man för det? Jävlar, jag tänkte att de kanske sätter sig i halsen. Nej, jag har checkat 2 stycken förut. Men du kanske inte ska ta just gräshopporna då, för de kan vara lite luriga kanske, men de där ostlarverna. Salt and vinegar. Vi har alltså Amit här i studion för dig som undrar och kommer in i programmet. Och han ska spela snart här och det är dumt att få ett gräshopperben i halsen. Det var det jag tänkte. Jag tror att jag är satt, nu är det borta. Jag tror jag hade ett gräshopperben som satt fast i halsen. Ja, okej. Som gick uppåt långsamt. Omöjligt att veta om det var fram eller bakben. Annars har vi den där fjärilen också. Som man kan har ni fjärilar? Man kan inte käka fjärilar. Ja, det finns allt möjligt här om man vill sätta i sig. Jo, det kan man också. Men du får spela först och så får du äta en larv eller gräshoppa efteråt då. Ja, okej då. Ja, om det går riktigt dåligt så då kan jag få äta som straff. Så. Det tycker jag är bra. Äta en larv. Ska jag kliva över? Ja, det tycker jag, men du får berätta först vad det är vi får höra och så vidare. Judge You heter låten. Det är faktiskt en nya singel som handlar om ett breakup. Så. Jag tror att det är ganska allmängiltigt ungefär. Om man lyssnar lite på texten så kommer man nog förstå. Kanon, då låter vi Amit gå över till pianot här borta och mikrofonen. Judge You. Vi hörde ju lite hur det låter gång. Det lät ju kanonbra det här va?